Under flera års tid utsattes en kvinna för sexuella ofredanden och trakasserier, brott som gärningsmannen också dömdes för. Ett par år senare dök han upp i rätten igen, men då som nämndeman. Och sedan dess har han dömt i över 100 mål, bland annat om grov kvinnofridskränkning. Personligen ser jag inga stora problem med att man har dömt för brott. Jag tycker att det är ungefär som att jämföra med ett lärare, så förlorar man respekten för den lärare om läraren har haft fel någon gång. Trots att nämndemännen har samma makt och rösträtt som den juridiskt utbildade domaren kan i princip vem som helst bli nämndeman. Utnämningen sköts helt och hållet av de politiska partierna i kommunerna runt om i landet. Och hittills har det inte gjorts någon egentlig kontroll alls av dem. Nämndemän, de ska ju vara goda förebilder. Och som en god förebild så då ska man ju ha respekt för lagen. Men så är det inte alltid. Inför i år skärptes reglerna och alla nämndemän kollades av mot straffregistret. Och så många som 25 stycken visade sig ha begått så allvarliga brott att de fått sparken, visar TV4-nyheternas rundringning till samtliga tingsrätter i landet.